Men det tydligare får du gå och lägga dig. Det är inget bra. Det är många hungriga magar att mätta med den här brygden. Skönt för sinnesstämningen. Man blir lite aggressiv. Aggressivt på ett lugnt sätt. Man blir som en tyst storm. Man blir typ som han där ute. Jag ljuger ju varje kväll om att vi är sponsrade av ingefära och citron också. Jaha, det är lögn. Det är ganska grov lögn. I alla fall så höll jag på att få beef med någon brud i Melbourne. När jag började snacka om så här att vi var sponsrade av ingefära och citron. Ja, men det var en sån kväll när det liksom inte är värsta röjet, utan så här, när vi har mellansnack det blir helt tyst. Och man hör ganska bra så här, vad folk säger från publik. Så hon börjar skrika om, åh, du har honung i den där jävla grejen. Så här, du är ingen riktig vegan. Jag bara, nej, jag har agavesirup. Vad fan. Det är för jävla lugn när du står och sprider ut. Då visade vegandiktatorn sig från sin rätta sida. The Great Vengeance, och ifrågasätta den, alltså, den titeln som man har förtjänat. Alltså, hårt förvärvat. Alltså det är, folk förstår ju liksom inte. Jag tror att det är något skämt, men det är jävligt skönt att vegandiktatorn har så här fått en nästan mer nitisk lakej som så här, om det har blivit något fel på maten nu för tiden, så jag behöver inte ens höja på rösten. Jag bara njuter av när en av mina hantlangare tar hand om det. En av dina hired guns, så att säga. Som utför tortyr och hot och vad nu som kan krävas för att det ska bli rätt. De försöker bryta ner oss. Vi är här tillsammans. Vi måste bygga upp oss tillsammans. De försöker separera oss. Nej. Vi måste organisera oss. Yes! Oh! Vi tänker! Sätta hårt mot torten, minibank. Jag sa att... För sin hand! Kom! Kom igen! Sätta hårt mot torten, minibank. Sätta hårt mot torten. Jag sa! Sätta hårt mot torten, minibank. Sätta hårt mot torten. Vi är så sjuka på att vi spottar på. Det ska du bli. Kommer aldrig bli någonting och inte bli som vi. Så det är bara att hålla käft och leva. Livet är en alternativ, rätta in sig i leden. Sikret är ut i ringens väsen av dig. Du är ett nummer, ett streck, och de läser av dig. För att hålla dig i schack, för att hålla dig på plats. Vårat land intakt. Så du är bara på, inget tvekan. De vågar aldrig leva ut, de var fega. Rädda för färger, för kvinnor, förnekar sina misslyckande, så där och pekar på någon annan för att sparka neråt. Du är inte skyldig någonting, vi ser dem. Små människor är sårade egon. Hattar att du vågar öppna käften med så. Och du behöver inget tillstånd för att ta tron, för att förändra din situation. Ditt vapen är din ambition och dina drömmar är din ammunition. Sätta hårt mot hårt, jump in the back. Get up and let go, let's go. Sätta hårt mot hårt, jump in the back. Sätta hårt mot hårt, kom igen. Sätta hårt mot hårt, jump in the back. Sätta hårt mot hårt, jump in the back. Sätta hårt mot hårt, jump in the back. Det är så sjukt att bli spottad på. Det är så sjukt att bli spottad på. Det är bra att ha lite ritual. Det där med strumpinnarna började du med för ganska länge sedan på Perry. Det var egentligen för att veta att du hade trumpinnar. Ja, ursprungligen. Du har trumstockarna. De ska genomgå en liten fas innan de hamnar i min hand. Via Claes halsband och titta varandra djupt i ögonen. Man kan te sig på olika sätt, men vi säger att vi älskar varandra.
Ja, jag tror att det var min idé faktiskt, för jag vet inte fan vad jag har fått ifrån mig. Typ barn i skolan som masserar varandra, de har mycket svårare att slå varandra. Och det var någon tanke från det att så här, om man kramar och påminner varandra, man älskar varandra. Förr i tiden var det ju så, förr i tiden sa vi inte att vi älskade varandra innan giggen. Då kunde det te sig så att vi var förbannade på varandra när vi gick upp på scen. Det var ju jävligt tråkigt. Det är svårare att vara arg på varandra än kramas. Det är bra att ha en sån grej för liksom, så här, ha ett typ rent blad när man går på scenen. Och så man vet om att så här, vad som än händer så älskar vi varandra. Även om vi kanske är förbannade på varandra.